Jag ska derivera de här fyra funktionerna och i a så får jag då f' av x är lika med. Och derivatan av en funktion som är en konstant är alltid 0, så derivatan är lika med 0. Och derivatan av en funktion som innehåller ett x här bara, det är en konstant derivata som ser ut så här då, f' av x är lika med den här siffran som står före x:et, så den är lika med 4 på det där sättet.